Vi ska se om vi kan bestämma de här positiva talen A och B, och vad de är för någonting. Och då ser jag här att A minus B förhåller sig till A plus B på samma sätt som 1 förhåller sig till 3. Och så sen så multiplicerar vi så här korsvis. Då får jag 3 A minus B. Lika med 1 gånger det här, alltså a plus b. Multiplicerar in trean här så får jag 3a här minus 3b. Är lika med a plus b. 3a är större än a så jag tar minus a här, minus a. Så jag får två stycken a, är lika med och minus 3b tar jag bort dem genom att lägga till 3B. Så plus 3B här. 1B plus 3B. Det blir 4B. Och så delar jag med 2, Delar med 2, Så får jag att A är lika med 2B. Och det här är viktigt. Det måste jag hålla reda på. Även om det inte ser viktigt ut så är det en förutsättning för att kunna lösa det här. Och sen tittar jag på två nya förhållanden och då tittar jag på det här A plus B förhåller sig till A gånger B på samma sätt som 3 förhåller sig till 10. Och så gör vi korsvis multiplikation här så jag får 10 parentes A plus B lika med 3 parentes AB. Sådär. Så. Och då får vi då 10 gånger a. Det blir 10 stycken a. Plus 10 stycken b. Är lika med 3a gånger b. Sådär. Och nu så ser vi det att aha. Här kan vi byta ut. Jag ser ju att 1a är lika med 2b. Så istället för a här så byter jag ut det med 2b. Så får jag 10 stycken gånger 2b då. Plus 10b lika med 3 gånger 2b gånger b. Sådär. Och 10 gånger 2, det blir 20 stycken b. Plus 10 stycken b är lika med 6 stycken B gånger B. Jag skriver inte B kvadrater utan jag skriver B gånger B. Eh, sen har jag 20 plus 10. Det är 30 stycken B. Och det här är lika med 6 stycken B gånger B. Och nu så delar jag båda sidorna med 6. Eh, för 30 går att dela med 6. 30 delat med 6, det är ju 5. Så om jag delar här, oj, om jag delar här med 6. Och delar där med 6 så kommer de där två ta ut varandra. Och 30 delat med 6, det blir 5 stycken B kvar. Och här har jag bara B gånger B. Och det jag gör nu, det är att jag tar och drar bort 5 B på båda sidor så får jag ju noll kvar här och på den här sidan så får jag B gånger B minus 5 stycken B och det här är lika med noll. Och nu ser jag det att den här termen har ett B och den här termen har ett B. Båda termerna har ett B. Och då kan jag lyfta ut dem utanför en ny parentes där jag skriver och det är för någonting jag har kvar. Så här har jag kvar ett B och där har jag kvar en femma. Och där är det lika med noll. Så det här är anledningen till varför jag gjorde så här. Man kan skriva b kvadrat här, här, här och här. Och även där. Och sen skriva så här om man vill. Men nu var det att göra så här. Jag vet inte om det var tydligare, men jag hoppas så. När är det här noll? Jo, om B... Är noll, så får jag 0 multiplicerat med 0 minus 5, alltså minus 5. Och 0 gånger minus 5 är ju 0. Allting gånger 0 är 0. Så här får jag att b kan vara lika med 0, och då är ju a. Lika med noll. Men det här går inte ihop med att vi har positiva tal A och B. Alltså, om alltihop är noll så är det ju ganska ointressant. Så det här är ju inte mitt svar. Utan finns det något annat tal som gör att B blir noll? Ja, det blir ju noll om B här är 5. För då får jag 5 minus 5. Och då blir det här noll. Och gånger 5 så blir det fortfarande noll. Så B lika med 5. Det är mycket mer intressant. Och A blir då 2 gånger 5. Så A blir lika med 10. Så svar här. A är lika med 10. Och B är lika med 5. Där har vi vår lösning.